Nej, hallå. Var tänkte lilla damen ta vägen nu då? Jag ska till Eldorado. I den här utstyrseln? Omöjligt. Nej, det går inte. Det blir fel. Vad är det här för fel då? Här kommer ni inte in utan slits. Slits? Jag har aldrig haft en slits. Slits? Jag sa slits. Jag sa S-L-I-T-S. Slits. Här kommer ni inte in utan slits. Här har vi faktiskt slitstvång. Så där, nu ska vi... Där lite... Där, och så... Där, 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 där. Nu blir det bra. Och så... Åh, vad bra det blir. Oh,
Svenska nationen vaknar till sången om korpen. Just nu är det 20 400 bensinmacksbiträden som håller på att kragla sig ur sängarna, 23 kassaskåpssprängare som yrvaket kliar sig bakom örat och en liten nyckelpiga utanför Nässjö tycker att det är väldigt, väldigt kallt. Allesammans har de just hört The Raven med John Stewart. Eldorado. Räddningen i radion. Remember the good old 1980s, when things were so uncomplicated. I wish I could go back there again, and everything could be the same. I've got a ticket to the moon. I'll be leaving here any day soon. Yeah, I've got a ticket to the moon, but I'd rather see the sunrise in your eyes. Got a ticket to the moon. I'll be rising high above the earth so soon, and the tears I cry might turn into the rain that gently falls upon your window. You'll never know. Electric Light Orchestra minns Beatles. Det hör man på sättet att bygga musiken. ELO hörde ni med Ticket to the Moon.
mänskligheten hade legat i startgroparna några miljoner år. Plötsligt var jorden alldeles rund. Nu bar det iväg. Det var 1500-talet. Det fanns inte kartor nog att avbilda detta väldiga blågröna klot. Spanjorerna seglade över oceanerna på jakt efter guld, rubiner, silver och sällsynta kryddor. Det var här guldfebern började. Tillbaka med spanjoren Hernán Cortés kom inte bara berättelserna om Mexiko och den rika staden Tenochtitlan, vars härskare Montezuma Cortés mött. Nej, nu 1520 hemförde Cortés också glimmande gåvor från Montezuma. En stor solskiva i guld, märkliga prydnadsdjur smidda i guld. Och här började legenden växa. Legenden om det lysande lyckolandet. Nu började en grym kapplöpning. Spåren pekade mot den sydamerikanska kontinenten. Nu gällde det att hinna först. Spanske kungen, som var skuldsatt, undertecknade ett dokument som gav tyska bankirer rätten till Venezuela. Bankirernas utsände kom att heta Ambrosius Dalfinger. September 1529 nådde han sitt mål, Maracaibosjön. Här vid Maracaibosjön hittade Dalfinger guld. Indianerna bar guldsmycken i öronen, runt halsen. Och de kunde berätta om ett fjärran folk som gett dem smyckena i byteshandel. Ett folk så rikt att dess hövding var indränkt i guld från topp till tå. Han kallades El Hombre Dorado. El Dorado, den gyllene mannen, härskaren över det gyllene riket. Spanjorerna, tyskarna, portugiserna. Ingen fann honom och hans rike. Än idag betyder Eldorado det ouppnåeliga lyckoriket dit vi strävar att nå allesammans. Än idag när vi studsar som stålkulor i 20:e århundradets elektriska flipperspel på jakt efter det fenomenala, fantastiska frispelet. Jackpotten i det blå. Eldorado. Man.
kort meddelande till kalenderbitare i alla fasoner. Det ni hört, Hot Us Sun, är producerat av engelsmannen Pete Wingfield. Kompositören heter Paul McCartney, hon som sjöng Nusha Fox. Fel alla gånger. I Eldorado har vi bannlyst alla kofångarsånger. Vi tar en liten snabb frågetävling. Vad heter countrysångaren? Från och med nu. Dum, dum. Han heter Elvis Costello. Det var jag som vann där. Låten Sweet Dreams från albumet Almost Blue. Mm. Det är nog lite märkligt med choklad. Inte för att saltlakris och cigaretter är direkt äckligt. Men om man jämför med den här kupolformade med guldpapper och körsbärslikör i mitten. Och det tycker jag är en viss skillnad på snask och snask. Eldorado som har en viss förkärlek för sånt som är kupolformat och med guldpapper om. Är det till och med den där solfjäderformade med romrussin i. Strax intill trippelnöten som inte är riktigt så lyckad. Som sagt. Eldorado begav sig till fabriken när de här läckerheterna föds. Det var inte särskilt upphetsande att möta den maskin som gör det hela. En maskin som mest påminner om en cementblandare. Eller det här då? På den här lilla stunden så har 11 stycken twistpåsar portionerats ut och förpackats. Ja, tidigare tyckte jag att det var lite lyxigt det här med choklad. Det kanske är också.
Men sen insåg jag det som alla redan har insett, att det här är en jätteindustri. Det är precis som för andra gäller att hänga med. Och det påstår också Kurt Augustsson som jobbar på Marabou. Ja, just nu alltså är det här med tropiska smaker till exempel populärt. Det märker du i till exempel i glass. Det ska vara peach, melba och det ska vara passionsfrukt och melon och sånt där. Och det är sånt som också påverkar vårt produktutvecklingsarbete. Att vi jobbar med olika fyllningar med de här smakerna. Men det är kanske ändå, när man kommer till slut, lite i periferin. Men det gäller även här att hänga med i svängarna. Det är klart att vi vet ju att kvinnor till exempel äter mer choklad än män. Trots allt så är det väl så att ungdomar i åldern 15-25 år äter mera choklad eller godis än genomsnittet. Varför äter kvinnor mer choklad, vet du det? Jag tror att de är större njutningsmänniskor än vi karlar. Stuart har ramlat med i den moderna räkningslådan. Så här låter han idag, Young Turks med Rod Stewart. Från ett kommande album, Tonight Time Jobs. Om du öppnar en chokladask, en av de vanligare typerna, vilken bit tar du först?
Jag är precis som många andra rätt förtjust i de här körsbärspralinerna. Men i många hem så är det kanske den som blir sist. Va? Om man går in och tycker om fransk nougat till exempel. Eller trillingnöt är någonting som är väldigt populärt. Skulle man ta bort till exempel trillingnöt så vet jag att det blir ett väldigt dramaskri. Folk ringer och skriver till vår konsumenttjänst. Så den där får ni inte ta bort. Vad säger de? Är de ledsna? Ja, de ledsna. Oh, min älsklingsbit. Nu kommer jag sluta köpa Twist eller Aladdin. Varför har ni tagit bort den biten? Det får ni inte göra. Och vi har i några fall alltså fått en så stark reaktion att vi fått gå tillbaka och lägga tillbaka den där biten. Så vissa bitar får man inte röra. Vilken bit är det som går hem mest tror du nu, oavsett vad vi tycker? Ja, jag tror att om du tittar i Aladdin så är det kanske gräddnougaten som jag vet att många tycker om. En stor bit med fin prägling, en nougat. Jag tror det är den. Ner i jorden och vi tillsammans. Sen börjar det om. Ner i jorden och vi tillsammans.
avion. I samarbete med Sveriges Radios forskningslaboratorium på två trappor har vi på Eldorado-redaktionen utvecklat den speciella avlyssningsbubblan. Så fort en rocksångare kommer hit till redaktionen för att intervjuas så säger vi tjenare gamle goss och dunkar till i ryggen och sätter på det viset dit den lilla nästan osynliga bubblan. Så nu överallt i alla inspelningsstudios i landet kan vi direkt koppla in oss och höra vad som pågår. Så här lät det då alltså någonstans i en studio alldeles nyligen. Det var Johan Lindell, besöket från den kommande LP. Så var det dags. Skansen på Djurgården i Stockholm firade 90-årsjubileum. Solen lyste från en oktoberblå himmel och de blågula flaggorna flamrade i höstvinden. Först ut på plan var Kungliga Livgardets dragoner som inledde detta jubileum som dagen till ära gick helt i hästens tecken. Kungen var inte här, men däremot 30 000 andra personer. Och efter Kungliga Livgardets dragoner var det dags för dressyr och korv och glass. Och lagtävling mellan ridskolor och korv och glass och glass och korv och polishästar. Nåja, så farligt var det faktiskt inte på Skansen. Hästuppvisningarna var ganska trevliga och publiken var den vanliga blandningen av pensionärer med årskort, stadigt nyförälskade par och barnfamiljer. Skansen är faktiskt aldrig speciellt farligt, utan varje gång man går dit stannar man upp mitt bland pensionärerna och tänker till att det här var ju faktiskt riktigt trevligt. Och hit borde man ju gå flera gånger. Men vad är det som får folk att gå till Skansen egentligen? Ja, jag såg i tidningen om att det var 90-årsjubileum och det var gratis entré här. Ja, för att det var skönt väder och vi ville komma ut i den friska luften. Och sen så var det ju hästuppvisning idag. Och det var ju intressant. Vad fick du på Skansen idag? För att jag har lovat mina barn att gå på Skansen. Är det bara barn som vill gå på Skansen? Nej, vuxna och barn kan gå på Skansen och ha roligt av det. Vad är det som är roligt på Skansen? Djuren, byggnaderna. När man går hit med barn, är det inte väldigt lätt att det kostar väldigt mycket korv och glass? Ja, för all del. Ja, och då även bilar och tåg och ridning och allt det här. Det blir en hel del, ja. Skulle du kunna tänka dig att gå hit själv? Ja, det har jag gjort förut innan jag hade barn. Är Skansen Sveriges Disneyland? Nej. Vad är det som fattas? Men Disneyland går inte att jämföra med. Jag har aldrig varit där, men det går inte att jämföra med Disneyland. Det är... Vilken fråga. And it's a bad case of heartache that cuts you.
Kvinna är verksam i Tyskland. Hon heter Amy Stewart. Från hennes senaste LP kom Love is bad for your health. Där hörde du engelsmannen, han heter Jack Green, ifrån albumet Omvänd logik, det blir så, Reverse Logic. Hör du Set Me Free? Nu är de här redan rosiga efter en snabb språngmarsch genom Stockholms lövregn. Det är Adolfsson och Falk som är på väg in i studion. De har stora, det är mangelkorgar, tre stycken med brev. Det är doftande, frasande lövhögar som nu välts upp här på bordet. Och det är alltså resultatet av förra veckans jättechans för alla er att vinna en guldskimrande t-shirt. Ni skulle önska er en sång av Adolfsson och Falk. Nu får vi se ja. Vad det blir. Vad har vi här? Dagens tröja har vi låtit gå till Nisse Johansson, Vårdkassevägen 1A i Vålberg. Och Nisse skriver så här: Adolfsson och Falk kan väl skriva en låt om hur det är att försöka lägga ett pussel på 2000 bitar. Är lika med fruktansvärt hopplöst. Det vet man ju det. 1000 blå, 500 bruna, 500 gröna. Han har ett annat förslag här. Hur det är att vara utan Eldorado-t-shirt. Du behöver inte befara det, Nisse.
Här kommer din låt. Okej. Okay. En, två, tre. Telefonen ringer, men jag hör ingenting. Jag är blind och döv för världen omkring. För jag är djupt engagerad i subtilare ting. Jag lägger på sig bit för bit. Jag lägger på sig bit för bit. Så lite framgång, så mycket slit. Sofie viskar om, jag behöver dig. Men just nu är kärlek ingenting för mig. Världen får leva sitt liv för sig. Jag lägger på sig bit för bit. Jag lägger på sig bit för bit. Så lite framgång, så mycket slit. Bankar på dörren till mitt förfallna hem. Det är chefen som undrar om jag tänker komma igen. Jag säger lugn, jag kommer, men inte riktigt än. Jag lägger på sig bit för bit, bit för bit. Jag lägger på sig bit för bit, bit för bit. Så lite framgång med mitt pussel, bit för bit, bit för bit. Jag lägger bit för bit, bit för bit. Så lite framgång, så mycket slit. Så lite framgång, så mycket slit. Unikt och endast exklusivt i Eldorado. Jag lägger pussel med Z. Adolfsson och Falk har ni hört i en inspelning enbart för detta program som ett resultat av ett anrop till landets alla lyssnare. Och chansen finns kvar. Vill du nästa söndag höra en sång? Där, så nu ska man bara gå förbi och sen så ligger vi ligger här alldeles bakom innanför, längst in till hälften dolt här. Men om man nu böjer på nacken och om du har ögonen på skaft och, så kan du läsa skylten kanske. Eldorado i nyponröd neon. Ta nog glöm det nyttiga och riktiga och kloka och nödvändiga och präktiga och bastanta och folkligt sunda och vettiga och väsentliga sopet. Glöm det, va? Följ med här. Bara en stund. Kan jag följa med och titta i alla fall? Kom in här va? Kom med och titta på våra laglöst lysande lampetter. Våra kriminella kromsprång. Synden sänder vi i siden. Bli en böjlig bandit, en gummigangster. Lär dig hitta kryphålen i radion. Ett snedsteg om dagen lägger lite extra lyster på lagen.
Träden rullar förbi i Eldorado. En till är Ian Matthews med Give Me An Inch Girl. Eldorado i 50-talet. Give me a little kiss, will ya? What are you gonna miss, will ya? Gosh, oh gee, why do you refuse? I can't see what you've got to lose. Oh, give me a little squeeze, will ya? Why do you wanna make me blue? I wouldn't say a word if I were asking for the world. But what's a little kiss between a fella and his girl? Oh, give me a little kiss, will ya? And I'll give it right back to you. Kan ha år på nacken, men vi reder inte ut det, för då kommer vi aldrig fram till poängen, nämligen att det här var April Stevens som viskade och väste sig fram genom Give Me A Little Kiss, Will You Huh. Men den stora poängen är att Eldorado i 50-talet, det får ni verkligen nästa söndag. Då vältrar vi oss upp och ner, fram och tillbaka, inventerar större delen av 50-talet, musikaliskt, melodramatiskt, maximalt i alla våningar. Från den fuktiga foajén tar vi hastigt hissen till den boppiga. Sugen på mer? Då ska du höra på Eldorado nästa söndag. Ett jätte-50-talspaket i 2 timmar. Att en film ska vara spännande så bör den innehålla intressanta bilder av miljöer och personer. Annars så finns det inget att titta på. Och då blir det som tråkiga tvn där det oftast är gubbe i rutan. Den franska filmen Resan till Paris är fylld av sköna, rörliga bilder. Bilder av rykande skorstenar, gamla hus, slott, Paris tunnelbanetåg, franska åkrar och fransk skog och framförallt franska människor.
Christine heter huvudpersonen. Hon är arbetslös arkitekt och flyttar hemifrån, från landsorten till Paris. Hon är inte någon hjälte och inte heller speciellt sexy. Nej, Christine är en rätt vanlig, trevlig tjej som råkar ut för rätt vanliga händelser. Men allt sammans är berättat på ett spännande sätt. Nej, nej, det här är alltså ingen actionfilm, utan det är en omsorgsfullt berättad historia där man får lära känna en annan person och man får vara med. Eldorado ger Resan till Paris betyget silver. Han heter Yves Simon och hon Dominique Barou. Tillsammans i duetten Petite Mauve. Thank you.
när vindarna snurrar högt i det höga, när vindarna snurrar högt i det höga, när vindarna snurrar står luften still i orkan. När vindarna snurrar högt i det höga, när vindarna snurrar högt i det höga, när vindarna snurrar står luften still i orkan. När vindarna snurrar högt i det höga, när vindarna snurrar högt i det höga, när vindarna snurrar står luften still i orkan. När vindarna snurrar högt i det höga, när vindarna snurrar högt i det höga, när vindarna snurrar Eldorados hovsångare Adolfsson och Falk, de du kan skriva till och önska dig en egen låt, de dök upp här igen med en annan sång, Orkanens öga, exklusiv för Eldorado. Just love me, you can't, you can't, you can't.
Madeleine Kane heter en skånsk fotomodell som håller på att bli nästan världsberömd. You Can har ni hört. Hon har hjälp av Giorgio Moroder som hade syntat och saftat. På samma våglängd. På samma våglängd. På samma våglängd. Det står så på de här breven. De faller in genom Eldorados postinkast som ett vattenfall. Här fångar jag upp ett litet kort med en tax med en stor röd fjäder i hatten. På det kortet kommer från Karina Engström i Strömsund som passar på och hälsar till Jan Rodin i Strömsund. What becomes of the broken hearted vill hon att Jan ska få höra. Från 1966 kommer What Becomes of the Broken Hearted med Jimmy Ruffin. Vill du hamna på samma våglängd? Vill du hälsa till din älskling? Skriv till På samma våglängd. Eldorado, Sveriges Riksradio, 10510, Stockholm. Sänder i siden, i äkta siden, från radiohuset. Men även radiohuset har hemligheter. För långt nere, under källarplanen, finns det gångar. Gångar bortglömda av radionämnden. Dammiga gångar från tiden före Rydbeck. Det är prasslar av gamla gärringband när man trevar sig fram i halvmörkret. Då och då knastrar ett trasigt lysrör till under fötterna.
försöker att inte rasa i dunklet. Banar min väg genom bråten. Där framme är en dörr. Det är en stor stendörr. Jag pressar mig mot den. Den är tung. Den rör sig. Den kommer. Bakom dörren är allt annorlunda. Borta är skräpet och bråten. Det ligger en ständig morgonrånad över en konstgjorda himmel. 1600 specialimporterade kinesiska mullbärsträd svajar sakta i den ljumma vinden. I gångarna mellan träden glider glittrande neonkvinnor omkring. De är omsvärmade av tusen och åter tusen fjärilar av arten Bombyx eldoradus mori. Där är Eldorados hemliga sidenträdgårdar långt nere under de grå korridorerna i radiohuset. I kokongerna som finns i mängder i träden görs både det lugna morgonsidenet och det ständigt skiftande, spännande nattsidenet. Här nere i sidenträdgårdarna är klockan aldrig slagen och tiden aldrig ute. Dag och natt pålar bäckarna. Dag och natt spinner larverna sina trådar i oändlighet. Dag och natt. Dag och natt. Los Angeles.
Sen Eldorado kom till stan har morgonkvisten förvandlats till den lyxigaste lian. Än en gång demonstrerat utav Murray Head här med Los Angeles. Datorer, avancerad elektronik och små hånflinande datachips tycker en del är lika med pina pest och mänsklighetens harakiri. Jag går ner här och så ska jag bomba hans andra tankar. Där blev jag skrot. Det här är värre än disco. Medan andra istället ritar gröna mustascher på allt vad elektronik heter och sätter näsnäsa på kontrollpanelerna. Nu blev jag bränd två gånger. Varför rapar de där? Det är bara därför att du blev bränd. Ja, jag blev bränd. Låter det så då? Ja. Det här är en marknad som ligger vid sidan av TV, stereo och video. De använder elektroniken till att få dataspöket att dansa schottis och spela tennis och bli en underhållare i TV-rutan. Nu kan jag med reglagen här bestämma var på hans sida bollen ska träffa. Okej, okay, då kommer jag kasta upp bollen rätt häftigt och göra en hard swing. Konorslag. Ah, okay. Där fick jag. Thank you.
Pressad praktpop med The Passions, ryckt rakt ur pressarna. Från albumet 30,000 Feet Over China kommer Someone Special. Wilhelm Liljehök, en kille här i Stockholm som bland annat pysslar med det tydligen absolut mest fulländade varianterna av tv-spel som finns. Sen ska vi välja bilar. Nu finns det en hel tabell här med olika fordon med varierande topphastigheter, accelerationsförmåga. Ja, men vänta här, vänta här. Jag vill ha en snygg bil alltså. Ja. Den ska vara svart med guld. Aha. Jag får en där röda. En röd bil kan du få som gör 75 miles per hour. Den ja, men det är okej. Den axar ganska bra. Och nu står min röda bil alltså och varmkör motorn. Nu ligger jag och kör i rabatttecken. Sväng då! De här apparaterna är så avancerade och nya att Europa får vänta minst ett halvår till innan vi kan leka med touchpanelen och få ta emot publikens elektroniska jubel då vi i fyrfärg till exempel sopar banan med Conners, åker ifrån Stenmark med 400 delar eller vinner en double i backgammon. Vad kostar en sån här modell? De här prylarna lär ligga på kring 2000 kronor. Och sen måste man köpa aktiviteter till dem. Spel. För ungefär 2-250 kronor styck. Dance, don't.